Jaha. Mot Spitehö. Jag hade tänkt att turen hade kanske inte varit så mycket snö idag. Går lätt och springer. Men här var det väldigt mycket snö istället. Ja, det blir bättre när jag kommer upp till barmark. Fantastiskt väder. Ja. Spytt i huvudet. Ja, typ platt där uppe på stenet. Borta Bredersjön Leirhö ut som vi var på igår. Måste det vara. Gick ju på kanten upp. Ja. Det var det. M47. Man har haft en liten paus på vägen upp. Och väldigt mycket snö. Ja. Får kolla kartan. Det är rätt. Jaha. Det är på sin Saukö. Jag har en tapp på säkert 150 underbara meter. I stenskravel. Det gick bra. Jag är på en liten platå som ska upp dit. Och vidare upp dit. Var det fint? Jaha. Där har vi Spitehö. Den första 2000-toppen där borta för dagen. Spitehö, ner här. Upp till stenskravel. Jag tar den ryggen ner. Ungefär samma väg som igår. Där uppe var vi igår då. Läckert. Sen får vi se vad mycket tid det finns nere i dalen om vi ska springa uppåt en bit. Längs med älven där nere. Vi får se. Till topps. Ja, fjärde toppen. Över 2000 idag. Nej, helt sagligt väder. Tre och en halv timme. Nu ska vi ner till dalen och se vad vi kan hitta på för kul där. Ja, då har vi en nedförslöp. Tekniskt sådant. Bland de mest tekniska någonsin sprung jag. Ja. Det verkar lätta upp lite. Det är helt enkelt att ta sig fram här. Nu gick det bra. Bara tassa lätt på fötterna hela tiden. Bromsa med låren. Det bränner gött. En riktigt teknisk nedförslöpning. Här är vackert, storhet. Ska vi upp på kammen igen för att ta oss vidare. Så tar vi samma nedsteg som igår. Ja, riktigt härligt.
Varit ute 4 timmar. Är klockurs. Fjällöppning. Ja, så vi ser ett nedförslöp här på snö. Jag försöker inte få fart så jag kan gå igen. Jag måste ha stavarna, tror jag. Jaha. Nu är vi nere i Vismedalen igen. Springer lite. Det är lämmen. Smyger på honom lite. Försiktigt, inte störa honom för mycket. Han bor där. Passa på att springa lite där, är lite snallare. Jag hade ju funderat på att springa ända upp. Men det är dalen idag, kanske göra något högre upp. Jag visste inte hur det var. Där lägger vi oss i snön. Visste inte riktigt hur det var att ta oss över här. Men det ser ut att det verkar gå fint. En rejäl bro. Jag vet inte riktigt om de har lyckats med. Rejäla stockar. Där har vi ett drömprojekt. Udrastin. Stigö. Så där ja. Nej, härligt. Svårt att få mycket bättre långpass. Helt otroligt. Det är så klart vattnet. Det är lämmel igen. Det är bara snabbare. Ja. Där står man. Ja, det är helt sanslöst vackert. Ja. Udrastin. Ja, en riktig lekepjäs. Tyvärr är det lite mycket snö idag. Och en traversen. Det är nog görbart, men ja, vi tar det nästa gång. De har 2 andra riktigt hela rackare där. Ja. Svårt att ha mycket bättre än så här. I alla fall inte här. Väder kan man inte säga någonting om mer än att det är, ja, inte ett moln.
Vi kör träske. Fan, vad konstigt det såg ut då. Blött det blir då.